Då vill jag hälsa dig varmt välkommen till en kväll med Vision Sverige ifrån Göteborg. Och som vanligt så har vi en hel del gäster med oss. Framförallt så vill jag hälsa Johan och Gunilla Sigvardsson välkomna som kommer ända ifrån Vimmerby i Småland. Johan och Gunilla ska vara med och sjunga och spela för oss. Och så ska vi få lyssna till tre stycken talare. Och det är först och främst Donald Bergagård. Och alla vi som är med här och talar ikväll har faktiskt Göteborgs norra skärgård, närmare bestämt Öckerö kommun. Donald Bergagård, han är ju både född och uppvuxen och bor numera på Hönö. Och så är det Anders Marklund som är pastor i Hönö Missionskyrka, där jag också själv växte upp en gång i tiden. Och sen blev jag pastor på 90-talet på Hönö, eller på Öckerö, Philadelphia. Så att det blir lite ö-anknytning i kväll. Men först så ska vi få vara med och lyssna till Johan och Gunilla. Varsågoda och sjung för oss. Ja,
Det var sången Han har öppnat pärleporten så att jag får komma in. En fantastisk sång som Gunilla och jag har sjungit väldigt ofta genom många år. Och en fantastisk sång som berättar om att Jesus, han har öppnat pärleporten en gång på Golgata kors för varje människa som vill ta emot honom. Han säger att han är vägen, han är sanningen och han är livet. Ingen annan väg finns till Fadern än genom Jesus. Så tänk på det, ta med dig det i ditt hjärta. Ja, vi ska fortsätta med en sång nu som handlar om ljuset. Den här konferensen handlar om ljus. Och den här sången heter Som ett ljus som aldrig brinner ut. Som ett ljus där mörker fanns förut. Som ett ljus som vill lysa upp min värld, så ska du vara för mig som ett ljus. Vi sjunger om Jesus. Mina ord, det finns en mening i din närhet, känner jag. Du möter mig i skymningen, du är stjärnorna på himmelen, och som svar på mina frågor så visar du vägen för mig. Som ett som aldrig brinner ut, som ett ljus där mörker fanns förut, som ett ljus som vill lysa upp min värld, så ska du vara för mig. Jag finner trygghet i din närhet varje dag. Du är mitt svar på saknaden, mitt hopp, min tro på kärleken. Och i djupet av mitt hjärta så brinner en låga för dig. Som ett för den fina sången. Den
passar ju så väldigt fint in också i det tema som vi har för den här veckan, att ljuset är starkare än mörkret. Och nu har jag den stora glädjen att få introducera kvällens första talare, som är Donald Bergagård. Du har ju varit med några år, Donald. Ja, faktiskt kan man säga det. Jag började 1955 i januari. Fantastiskt. Så jag kan fira nu. Ja. 65 år. Otroligt. Och du är lika frisk och stark som alltid. Ja, det vet jag inte precis så, men i alla fall jag står på mina ben. Ja. Och du är ju känd i Sveriges kristenhet, men kanske det är någon som inte vet vem Donald Bergagård är. Skulle du bara med några korta ord kunna berätta det? Det är säkert många som inte känner mig. Det är inte lätt. Men det är klart att jag kommer ju från Hönö då, född på Hönö. Mm. Gick i missionsförsamlingen söndagsskola, Svenska kyrkan först och sen missionskyrkan där min mamma tillhörde. Och så gick jag på barnmöten i Betel och på Frälsningsarmén. Och i tonåren så blev jag frälst. Och sen gick jag på yrkesskolan i Mölndal och skulle bli flygmekaniker. Men så kom den här kallelsen att bli en evangelist då och förkunna och sjunga. Mm. Och sen har det burit iväg då i ganska många länder till och med. Vi har varit tillsammans i både Mexiko, Afrika och Indien och USA. Och predikat. Och USA till och med, ja. Absolut. Ja, det har gått några år nu faktiskt. Mm. Det är helt otroligt vad tiden går. Ja. Att få börja som tonåring och så få hålla på än, det är ju lite märkligt tycker jag ibland. Att det är ju en tid sedan jag fick pension kan man säga. Mm. Och kunde avgått då. Som många känner att åh vad skönt det ska bli när jag får sluta det här jobbet och bli pensionär. Men jag har inte känt det där riktigt än. Utan det är inget jobb precis det här, utan det är ju mer som en kallelse eller som en uppgift som följer med hela vägen. Så är det, Donald. Mm. Det ska bli så roligt att få lyssna till den nu. Gud välsigne dig. Ja, tack du. Ge oss det Gud har lagt på ditt hjärta. Jag ska försöka. Amen. Tack så mycket. Ja, det är en stor glädje för mig att få vara tillbaka här ikväll här på Vision Sverige. Det har ju blivit några gånger och jag har ju fått hoppa in här hastigt och jag har sagt hastigt och lustigt som reserv. Men jag tvekar inte på det, utan det är ju alltid en förmån att på något sätt få vara med och tjäna Gud. Det är det handlar om. Det är ju ingen egen nytta i det här arbetet och i den här uppgiften, utan det är ju att stå till Guds förfogande, var ambassadör och ge ett budskap och representera ett annat rike. Det är så det är. Och jag kan väl redan nu säga att vår tv-chef har redan bokat in oss i morgon kväll, på lördagskvällen, då det blir mycket sång då på kanalen här från 7 till 9. Det blir ju då Johan och Gunilla och jag och kanske flera. Mycket sång, inga predikningar, men samtal och vittnesbörd. Så det blir spännande. Så kan ni förbereda er redan på det då nu. I varje fall så tänkte jag så här idag på orden som ängeln sa till Maria. Du ska ge honom namnet Jesus. Ty han ska frälsa sitt folk från deras synder. Frälsa från synder. Det är som att det inte är speciellt populärt att tala om just frälsning och synder i synnerhet. Utan människan är ju god och gör så gott den kan. Och det är väl bra. Det tycker jag är fint. Men jag tänkte föra våra tankar på lite annat håll ikväll än vad du kanske är van vid.
När du ser en bensinstation, för exempel, vad tänker du då på? Ja, bensin förstås, är klart. Om du ser en restaurang, vad tänker du på då? Ja, jag skulle förmoda att du tänker på mat. Helt naturligt. När du ser en kyrka då, vad tänker du då på? Och då kan ju tankarna gå på olika håll. Men jag tror att de flesta får den tanken. Gud bor väl där, eller de talar om Gud där egentligen, eller hur? Och det, tanken är att dessa våra svenska kyrkor då, de har ju en spira som går upp, och den pekar ju då uppåt och pekar mot Gud. Så att det är väl meningen det att vi ska tänka på Gud när vi ser en kyrka. Men det gör vi nog annars också, många gånger. Både i med- och motgång så tror jag att många tänker på Gud. Det gör det inte. Så det är för. Ja, då undrar jag så här ibland om inte vi tänker på Gud. Så vill jag säga till dig här nu. Gud tänker på dig. Gud tänker på dig. Han gör det därför att vi människor, vi är ju kronan, kan man säga, på hans skapelse. Gud har intresse för fåglarna och djuren på marken och fiskarna i havet och allt det här. Hela skapelsen är han naturligtvis intresserad av, eftersom han har skapat, och det tror ju vi. Kommer någon annan som har skapat det här vi ser, som har skapat liv och som har gett färger och så vidare åt blommor och så olika, på olika sätt. Gud har skapat människan till sin avbild. Och då ligger det i sakens natur att han har intresse just för människan. Och därför så försöker han att få kontakt med oss. Hur han lyckas, det kan ju diskuteras. Vi hade ju önskat att han hade lyckats mer. Men han gör nog och har gjort vad han har kunnat och gör vad han kan. För det ligger ju ett mycket större intresse hos honom att få tag på människorna än vad det är hos oss som kristna, som nu är representanter för honom. Vi vill göra Gud känd. Och jag tänkte så här att om folk kände Gud riktigt, hur han tänker och vilken plan han har för oss människor, då tror jag att fler skulle bekänna sig till den kristna tron och till det gudomliga barnaskapet. Jag tror det. För att lära känna Gud och hans tankar och ord. Hur många ser bara en hämndens Gud med bud och stadgar och du ska göra det och du ska inte göra det. Det finns där. Det ligger naturligtvis i sakens natur. Men Gud vill ha gemenskap med sin skapelse. Han vill att vi ska lyckas. Han vill att vi ska ha det bra. Han vill att vi ska ha en dräglig och ljuvlig tillvaro här i livet och i den långa evigheten. Det står att Gud har lagt ner evigheten i människans hjärta. Står det i Predikareboken. Allt har han gjort skönt för sin tid. Ja, han har också lagt evigheten i varje människas hjärta. Och det är inte lätt att utplåna den. Den finns bara där. Gud har skapat, som jag sa, människan till sin avbild. Gud talar, Gud tänker, Gud ser, Gud hör, Gud handlar. Det läser vi om i Bibeln, och så gör också människan. Tänker, talar, ser, luktar, hör, handlar.
Så i det måttet så är vi väldigt lika Gud. Och det finns någonting djupt inne som vi kallar för samvete. Och det är någonting utav Gud i människan på något sätt. Det har ju alla människor. Och det har ju vi redan när vi är små barn. Så lägger vi märke till att den lilla barnet kan avgöra vad som är rätt och fel ganska så tidigt. Om det lilla barnet har varit inne i rummet och rivit ner vasen och mamma kommer in och säger: "Åh, vad har du gjort?" Inget gjort. Ser oskyldig ut. Fast hon vet, ser skyldig ut och vet att jag gjorde någonting som inte var rätt. Det var inte riktigt. Det finns där. Och där har du Gud med sin tanke i skapelsen. Men om människan, som jag sa, lärde känna Gud bättre. Och vad han egentligen vill. Att inte Gud är fiende mot Gud. Eller mot människan. Att Gud är ingen fiende till människan. Utan människan är älskad av honom. Därför står det så här: "Ty så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son, på det att var en som tror på honom skall inte gå förlorad, men ha evigt liv." Ty icke sände Gud sin son i världen för att döma världen, utan för att världen skulle bli frälst, räddad genom honom. Så ligger det till. Sen har Gud gett oss riktlinjer och föreskrifter och råd och vägledande saker när det gäller livet för oss människor, och bud och stadgar, och det är alldeles fullt av i Bibeln. Och det säger folk: "Det orkar jag inte med, bevara mig väl, kom inte med det nu." Ja, men det är till nytta. Alla känner vi de här 10 budorden, eller hur? De där 10 budorden som en del fick lära sig. Vi fick lära oss i alla fall när vi gick i, ja, inte bara i söndagsskolan, utan i skolan, i folkskolan. Vi lärde oss psalmversar i skolan. Vi läste Bibeln, ett bibelcitat varenda morgon, sjöng en psalm. Och vi hade ju till och med psalmversar och bibelversar till läxa. Och därför så är det någonting man av värde man bär med sig hela livet ifrån barnaåren, ifrån ungdomen. Och jag tänkte citera några budord här. Ja, men stäng inte av tv nu. Hör nu på mig först. Hör nu här. Det första budet, det heter så här: "Du ska inga andra gudar hava jämte mig." Nu läser jag om det står i Martin Luthers katekes. "Du ska inga andra gudar hava jämte mig." Man kan väl säga att Gud här är egoistisk på ett sätt och vis. Och det har han rätt att vara, för vi är ju hans skapelse. Och han vill ju vara den som tar hand om oss, hjälper oss och som vill leda oss. Han har ju gjort oss, står det, skapat oss. Och du som är förälder, du förstår säkert vad Gud menar här. Skulle du vilja att dina barn skulle vända dig ryggen och gå till en annan förälder? Så jag vill inte vara barn i det här hemmet. Jag tycker de föräldrarna där borta är mycket bättre. Och de där, jag kan ta dem också. Det är väl inte ofta sånt händer. Men det kan ju hända. Men som förälder så känner vi att barnen som har kommit ifrån oss, de tillhör oss. Vi äger dem på något sätt. Och Gud, han äger människorna. Han gör det. Eftersom vi är skapade av honom. Han har gett oss liv. Som han blåste in livsanden i den första människan, så vill han också göra hos oss. Det vill säga den heliga ande.
Ge oss liv. Det är det handlar om. Det är ju så att barnen väljer inte sina föräldrar, utan det är ju föräldrarna som väljer barnen. Och det är så också med Gud att det finns någonting av tillhörighet. Fast man inte lever för Gud och tror på Gud, så ser Gud oss ändå som hans tillhörigheter på ett sätt. Lär känna Gud. Hur han tänker. Hur han funderar. Hur han tänker på dig. Hur han vill hjälpa dig. Men du är så ointresserad. Varför det? Det är för att du är okunnig. Du känner inte Gud. Men om du hade lärt känna honom så hade du förstått hans tankar. Att han vill inte att någon enda ska gå förlorad, som det står. Utan han vill att alla ska bli frälsta och komma till kunskap om sanningen. Ska vi titta på nästa bud? Du ska inte missbruka Herren i Guds namn. Ty Herren ska inte låta den bli ostraffad som missbrukar hans namn. Då säger Martin Luther i sin katekes, du vet, vad är det? Då säger han så här: vi skola frukta och älska Gud så att vi inte brukar hans namn till onda önskemål, svordomar, vidskepelse, lögn och bedrägeri, utan åkalla det i all nöd, bedja, tacka och lova. Man missbrukar Guds namn väldigt. Det är svordomar ibland. Och han är så rädd om sitt namn. Så han säger, den som missbrukar Herrens, Guds namn, Herren ska icke låta den bli ostraffad som missbrukar hans namn. Alltså straffar han. För att han är så mån om sitt namn. Och du skulle väl inte att någon tog ditt namn och missbrukade det i affärer, eller idag så stjäl man ju identiteter på internet och gör falska pass och allt möjligt. Man missbrukar en annans namn, inte vill vi det. Nej. I bankärenden och så vidare. Det är så viktigt att vi håller vårt namn också där det ska vara. Och vi vill inte att någon annan ska missbruka det. Ja, det finns ju flera bud här om vi ska hinna med någon mer. Tänk på vilodagen så att du helgar den. De här två första buden gäller kanske i första hand vår relation med Gud. Men de åtta andra ser ut att ha med våra medmänniskor att göra. Tänk på vilodagen. Det har med dig att göra. Så att du helgar den. 6 dagar, står det, ska du arbeta och på den sjunde dagen ska du vila. Att vila kroppen är hälsosamt. Det är nödvändigt. Därför så sover vi och bör sova åtminstone 8 timmar på dygnet. För att kroppen ska vila och kunna hämta sig. Det har Gud tänkt på. Han skapade den här världen i 6 dagar och den sjunde vilade han. Vila är viktigt. Att vi vilar en dag i veckan för vår rekreation och kanske ägnar tid åt Gud och fördjupa oss i vad han har sagt i hans ord och gå på gudstjänster och bönemöten och gör positiva insatser. 4:e budet. Hedra din fader och din moder. För att det må gå dig väl och du må länge leva i ditt land. Barnen ska alltid älska och lyda sina föräldrar. Visa respekt och vördnad. Det har löfte med sig. Och idag när det är på något vis en slags respektlöshet för myndigheter och föräldrar och lärare, det är en upplösningens tid där man inte visar respekt. Gud vill att vi ska också respektera honom. Sen står det,
Femte budet, du ska inte dräpa. Det säger tydligt att man ska döda en annan människa. Och här har vi någonting allvarligt när det gäller just det här med aborter och sånt. Men så viktigt. Vi ska återkomma till det en annan gång. Sjätte budet. Du ska inte begå äktenskapsbrott. Man löser inte upp det förbund man har ingått. Utan man håller samman familjen. Äkta makar ska älska varandra i nöd och lust. Egoismen måste här totalt bannlysas, som jag menar är grunden till många äktenskapsbrott. Egoismen, jag gör som jag vill, som jag tycker. Det här behövs predikas mycket i den här tiden. Och sen har vi då ytterligare ett bud, du ska icke stjäla. Vi har ingen rätt till andras ägodelar. Åttonde budet, du ska inte bära falsk vittnesbörd mot din nästa. Att ljuga och baktala sin medmänniska skadar relationer och kan leda till livslånga problem. Nionde, du ska inte hava begärelse till din nästas hus. Avundsjuka är, tror jag, grunden till denna begärelse. Var nöjda, säger Paulus, med vad ni har. Och nöjda med det. Håller till det som är ditt. Och tionde budet. Du ska inte ha begärelse till din nästas hustru. Ej heller till hans tjänare. Eller hans tjänarinna. Ej heller till något som tillhör din nästa. När man håller det budet. Då har man också en egen harmoni inom sig själv. Inom familjen. Och skadar inte någon annan heller. Det finns många andra bud. Men man tycker, är det så svårt det här? Ja, men lägg märke till att Gud ställer upp för dig och för mig. Alla de här buden. Du ska inte dräpa. Det är väl bra att ingen dräper dig. Och du dräper ju ingen. Du ska inte stjäla. Du vill väl inte att någon ska bryta sig in i ditt hus och stjäla. Gud har tänkt på det och satt det som ett bud. Och han är så angelägen om att det ska följas. Så han säger att de som bryter de här buden ska straffas. Men det vet vi till sist. Ingen kan bli frälst på buden. Ingen kan bli rättfärdig. Men så står det av att hålla buden. Men det ger oss riktlinjer. Och hör nu här, ska vi få se. Paulus säger i Romarbrevet 8, så finns nu ingen fördömelse för dem som är i Kristus Jesus. Till livets andeslag har i Kristus Jesus gjort mig fri ifrån syndens och dödens lag. Till vad lagen inte kunde åstadkomma i det att den var försvagad genom köttet, det gjorde Gud när han sände sin son i syndigt köttsgestalt och fördömde synden i köttet. Och så ska lagens krav uppfyllas i oss som vandrar inte efter köttet, det mänskliga, utan efter anden. Det finns en rättfärdighet som inte kommer av att vi håller bud, utan det finns en rättfärdighet som kommer ifrån Gud. Och den har vi i Jesus Kristus. Har vi Jesus Kristus i våra liv, då har vi också Guds rättfärdighet och Guds välbehag. Och då kan vi kalla oss frälsta. Du ska ge honom namnet Jesus. Det han ska frälsa. Han ska frälsa sitt folk från deras synder. Det kan du bli här ikväll. Medan du lyssnar till sången så kan du be en bön. Och du kan ringa in det telefonnummer som finns på skärmen. För vi har ett enda intresse här ikväll. Och det är att du som ännu inte har tagit ställning. Som inte har tagit emot. Som inte har avgjort din sak med Gud, att du ska göra det. Jag känner ett allvar inför det här. Det är viktigt att vi tar vara på det Gud säger. Det säger också Bibeln. Akta på det som du har hört så att du inte går förlorad. Så be en bön. Säg gode Gud, jag kommer till dig och ber om din förlåtelse, om din frälsning.
Jag tar emot dig Jesus som min frälsare och tror att du dog för mina synder. Att du lever idag och jag välkomnar dig in i min inre värld, i min gemenskap. I Jesu namn. Amen. Då lyssnar vi till sången och så ringer du in på det numret och säger att nu har jag blivit frälst eller vill ha mera hjälp. Varsågod. Vart vägen än bär och vad som än kan hända i mitt liv, så vet jag ändå du är alltid hos mig. Är det natt eller dag, är det skratt eller tårar, vad vet jag. Men en sak är klar, du är med alla dagar. Låt mig vara vid din sida, håll mig i din starka hand. Låt mig vandra genom livet till ditt land. Du som älskar varje människa, ta nu också hand om mig. Och jag ber dig, ta hand om mig. Jag kan inte förstå med mig varje dag, för du vet om jag lyckas inte alltid leva rätt. Din kärlek är stor, den är större än allt annat. Och jag tror den kärlek du har, den räcker till alla dagar. Låt mig vara vid din sida, håll mig i din starka hand. Låt mig vara genom livet till ditt land. Du som älskar varje människa, ta nu också hand om mig. Och jag ber dig, ta hand om mig. Låt mig vara vid din sida, håll mig i din starka hand. Låt mig vandra genom livet till ditt land. En hälsning ifrån en ung evangelist som heter Klara Stendal, som är med i en mission som heter Gå ut missionen. Varsågod Klara Stendal på länk. Och till dig som kollar på TV-vision Sverige för kanske första gången, så vill jag säga ett extra välkommen. Det här är TV-vision Sveriges nyårskonferens. Ljuset lyser i mörkret. Och jag vet inte vad du har för känslor nu när vi lämnar 2020 bakom oss och går in i det nya året som ligger framför. Du kanske har känt känslor av ensamhet, av övergivenhet, av rädsla helt enkelt, vilket inte är så konstigt i och med att vi har haft en pandemi som vi har gått in i det här året. Och jag kände också de här känslorna
Framför allt när jag som 9-åring upplevde att min pappa gick bort i cancer. Det här var som ett mörker verkligen som fyllde mitt liv. Och utifrån det så mådde jag väldigt dåligt i många år framöver. Och jag fick uppleva att jag hade ett tomrum inom mig som jag försökte fylla med en massa saker. Jag försökte göra grejer för att må bra. Och jag försökte fylla någonting med killar, med bekräftelse, med alkohol. Allting för att försöka må bra. Och mitt i allt det här så började någon berätta för mig om Jesus. Och jag har inte vuxit upp i en kristen familj, så tanken på Gud har alltid varit väldigt långt borta. Jag tänkte i väldigt många år att kristna är dumma i huvudet och hjärntvättade. Och jag tänkte att Gud är ingenting för mig liksom. Och jag vet inte vad du är i ditt liv. Du kanske är där som jag var för lite mer än 4 år sedan. Där jag tänkte att kristen tro handlar om religion och en massa saker man måste göra för att liksom bli accepterad och älskad. Men jag står här idag för att berätta för dig att så är inte fallet. Jesus, han är inte religion. Han är för en relation. Och religion säger att du behöver göra en massa saker för att bli älskad. Men Jesus, han säger att det spelar ingen roll. Du kan liksom inte göra en massa saker. Han har redan gjort allt för att du ska bli älskad. Det handlar liksom inte om vad våra gärningar gör, utan det handlar om vad han redan har gjort för oss på korset. Och grejen är att vi gör ju alla fel ibland. Vi har brister. Det finns ingen människa som är perfekt. Och Bibeln säger att vi har alla syndat och gått miste om härligheten från Gud. Och synd, det är det som drar oss bort ifrån Gud. Det är det som skapar ett glapp mellan oss och Gud. Som gör att vi har svårt att ha en relation med honom. Och Bibeln säger att konsekvensen av synd, det är död. Evig död. Men som tur är så stannar det inte där. Gud har från allra första början haft en räddningsplan. Han sände sin son Jesus till världen för att världen inte skulle gå förlorad utan ha evigt liv. Han kom inte för att döma världen utan för att världen skulle räddas genom honom. Och det här är ju julens budskap. Det är det här vi i dagarna precis har firat. Det här är glädjebudskapet om att Gud som är så perfekt och helig kom ner till jorden, till en trasig värld och blev som en av oss bara för att visa vägen tillbaka till Gud. För att visa vägen till en relation igen. Allt det här gjorde han för att han tänkte på dig och mig. För att han älskar oss så mycket att han inte ville se oss gå förlorade. Han sa, ja, jag tar straffet. Jag tar straffet på korset och dör i ditt och i mitt ställe för att du och jag ska få gå fria igen. 3 dagar senare uppstår han igen från döden. Så inte ens döden kan besegra honom. Inte ens döden är för mörk. Det finns liksom ingenting som är för mörkt för Gud att klara av eller hantera. Och som sagt så, jag växte ju inte upp med en tro på Gud. Men för 4 år sedan så hände någonting som förändrade hela mitt liv. Jag gick en skogspromenad och i min desperation så bara ropade jag ut till Jesus. Så sa jag att om du finns så får du visa det för mig nu. Annars så tänker inte jag ha något med kristen tro att göra. Och från den stunden så fick jag uppleva hur det här tomrummet som jag förklarade förut. Hur det bara fylldes med en sån frid för första gången. Och jag fick uppleva hur det var som ett ljus som fyllde och liksom tog bort det här mörkret som jag hade känt så länge.
Och grejen var att det fanns ju ingenting jag hade gjort för att liksom förtjäna det här. Det här var bara i Guds kärlek liksom, för att han älskar oss så mycket. Det var ingenting jag kunde kämpa mig till eller göra massa bra saker för att göra. Mitt när jag var på botten, då reste Gud mig upp. Det handlar om hjärtats tro. Det handlar om att vi i våran liksom trasighet, i våran brustenhet ropar ut till Gud med vårat hjärta och med vårat hjärtats bön. Det står i Efeserbrevet i Bibeln att av nåd, alltså av kärlek, så är ni frälsta. Genom tron, inte av er själva. Guds gåva är det. Det beror inte på gärningar för att ingen ska kunna berömma sig. Det finns inget mörker som är för mörkt för Gud. Det finns ingen synd som är så stor för Gud att han inte kan förlåta dig. Det finns ingenting du har gjort som är så för svårt för Gud att hantera. Du behöver inte längre vara rädd. De här känslorna som jag pratade om i början. Du behöver inte längre känna dig ensam. Du behöver inte känna dig övergiven eller till och med tom. För att Jesus, han kan få fylla det tomrummet. Han kan få bli din bästa vän. Han kan få läka dig och ge dig det du behöver på riktigt. Precis så som han gjorde för mig för 4 år sedan. Och som han fortsätter göra varenda dag. Det är för att han älskar dig och för att han vill ha en relation med dig. Och om du känner nu, så som jag kände för 4 år sedan, att ja, men jag vill ha det här. Jag vill att Jesus får liksom hela mig och får flytta in i mitt hjärta. Så vill jag att du ber tillsammans med mig om du känner dig manad. Och det här är ingen liksom magisk formel eller så. Utan det här är att du med ditt hjärtats bön bekänner Jesus som Herre. Det står i Bibeln att om du tror med ditt hjärta och med din mun bekänner att Jesus är Herre, så är du frälst. Så är du räddad. Så blir du ett Guds barn. Så be tillsammans med mig om du vill. Vi ber tillsammans. Jesus, tack för att du kom till jorden och blev en av oss, Herre. Tack för att du visade vägen till Gud. Förlåt mig, Jesus, för den synd jag har begått och för att jag har vänt mig bort ifrån dig. Jesus, jag vänder mig till dig nu och jag tackar dig för att jag är förlåten. Tack Jesus för att jag får bli ett Guds barn. Tack Jesus för att du flyttar in i mitt hjärta och för att den helige ande nu bor i mig. Tack att jag är ett Guds barn. I Jesu namn. Amen. Och om du nu bad tillsammans med mig eller inte, så vill jag bara uppmuntra dig att ringa in till vårt call center. Det kommer komma upp ett nummer på skärmen. Och du kan ringa in om det är så att du behöver prata med någon. Om det är så att du känner att du vill be tillsammans med någon. Eller om du har något som du vill lätta ditt hjärta med. Ring in till call center så att du får stöttning och prata med någon. Jag ber att ditt nästa 2021 får bli fantastiskt och att du får känna glädje och frid. Tack. Har du kvar din barnatro? Ifrån hemmets lugna bo kan du bedja en som förr du alltid bad. Gud som haver barnen kär, se till mig som liten när. Gamla mor och känner sig så nöjd och glad. Barn,
till himmelen du är en gyllene bro. En gyllene bro. Du har kanske vandrat kring runt om hela jordens ring, och i fjärran land du sökt att lycka nå. Du har gråtit många gång när du hört en gammal sång som du minnes ifrån hemmets lugna vrå. Barnatro, barnatro, till himmelen du är en gyllene bro. En gyllene bro. Du blir lycklig liksom förr om du öppnar hjärtats dörr. Ana årens sällhet återbliver din. Ut i himmelen blir fröjd och du själv blir glad och nöjd. Du kan sjunga sen med jubel i ditt sin. Barnatro, barnatro, till himmelen du är en gyllene bro. En gyllene bro. Ja, har du förlorat din barnatro så kan du hitta den igen. Den är fortfarande en gyllene bro till himlen. Innan vi får lyssna till Anders Marklund så ska vi också få höra en sång till utav Johan och Gunilla. Men jag vill också säga att tycker du att det här programmet är bra? Gillar du Vision Sverige? Tycker du att evangelium ska gå ut på det här sättet? Ja, då kan du få vara med och hjälpa oss ekonomiskt också och se till att vi kan fortsätta att sända ut vittnesbördet om denna underbara frälsning. Och du har Swish-numret och Vips-numret för dig som är i Norge. Och bankgiro, så kan du bara skicka in din gåva. Och om många gör lite, då blir det tillsammans fantastiskt bra. Så tack för din gåva och för att du vill stå med oss och hjälpa oss att göra det här möjligt. Nu får vi som sagt vara lyssna till en sång till, och så blir det Anders Marklund. Och ni kan väl säga någonting också, Johan, om era skivor. Nu är det ju lite coronatider och ni inte ute så mycket och sjunger och spelar som förut. Men ni har skivorna, så säg gärna någonting om det för den som vill fortsätta att lyssna
när tvn har stängts av. Varsågoda. Ja, vi har ju gjort ganska många skivor och nu i dessa tider är det ju tufft för alla, men för oss musiker är det också tufft, så att det gäller ju att försöka sälja lite skivor. Och gillar ni vår musik så får ni gärna gå in på vår hemsida www.johansigvarsson.se. Och där kan man beställa skivorna. Det är den här Barnatro till evigheten som vi sjöng, Barnatro, Underbara land, Mitt hem bortom bergen med flera. Och så har vi Solsken i mitt hjärta med Blott en dag, Jag ska aldrig tvivla med, som vi ska sjunga strax, Vart vägen en bär, som vi sjöng, Tysta skyar. Så har vi en som heter Det stod en blomma också, Teofil Engströms fantastiska sång. Och så har vi en nyare skiva också, en julskiva som vi har gjort. Så köp gärna någon skiva där, beställ på beställningslänken, en för 150 och så tror jag det är tre för 300 om ni vill beställa. Men vi ska sjunga en sång till här nu, tänkte vi. Och då ska vi sjunga en sång av Bosse Andersson. Och den här heter då Jag ska aldrig tvivla mer. Jag ska aldrig tvivla mer på att morgondagen blir. Om jag inga stjärnor ser genom natten han mig för. Vägen den var lång och svår innan Jesus blev min. Tack ska ni ha för sången. Nu har vi Anders Marklund här. Vad fint att du ville vara med ikväll också, Anders. Ja, det är fantastiskt kul att få vara här. Välkommen. Vilket förtroende att få komma in här. Mm. Ja. Det enda jag vet om dig egentligen, det är att du är pastor i missionskyrkan på Hönö. Ja. Där min pappa var pastor en gång i tiden på 60-talet. Så jag har ett arv att förvalta. Ja. Ja. Vem är du för övrigt? Ja, jag har faktiskt varit pastor i 30 år nu i år. Alltså, 31 blir det i år. Vi har gått över till 2021 nu. Så är jag uppväxt i Borås. Jag har bott i Lidköping i 26 år. Och sen flyttade vi till Hönö, jag och min fru, för 4,5 år sedan.
Och där är vi nu och där är jag pastor i Hönö Missionsförsamling och jag tycker att det är bland det bästa man kan få vara. Ja, det är ju en fantastisk fin församling och ni har ju också gjort så mycket spännande det sista året med ny kyrka och så här. Ja, det är häftigt. Alltså när vi köpte ny kyrka, vi köpte nya lokaler för lite drygt 40 miljoner. Och när då de äldre i församlingen säger så här, för man är lite bekymrad då. Alltså, nu ska vi flytta allt från det gamla där kyrkan har varit i över 100 år. Och så ska vi flytta till nya lokaler. Och så säger de gamla i församlingen så här, det är synd att man är så gammal så man inte får vara med så länge till. Det finns liksom i hjärtat av alla att det var så dags nu liksom att få vara med om det här. Och så det känns jättebra. Fantastiskt gör det. Ja, det ska bli oerhört intressant att följa. Jag tror att Gud har väldigt spännande tider framför där ute på öarna. Så Gud välsigne dig. Ja, tack så hemskt mycket. Och Gud välsigne dig nu ikväll och dela Guds ord och det Herren har lagt på ditt hjärta också. Ja, tack. Varsågod. Tack så mycket. Ja, det är fantastiskt kul att få vara med i det här sammanhanget ikväll så här. En fredagkväll i början av januari. Mitt under pågående pandemi. Det är ju lite tuffa tag får jag säga. Men jag tror det finns någonting ändå som när jag fick frågan här så var det ett bibelsammanhang som dök upp i huvudet på mig som jag kände det här handlade om ikväll. Och jag tycker lite grann att det har gått igen både i vittnesbördet vi fick lyssna till nyss och i det som Donald var inne på också. Och det här bibelsammanhanget som jag vill ta upp nu, det kommer ifrån Apostlagärningarna och det handlar om Paulus. Och Paulus hamnar på ett ställe i Aten och det stället kallas för Areopagen. Det var nog någon öppen plats på något sätt där människor samlades. Och så står det så här när Paulus kommer inför Areopagen. Jag läser från bibeltexten Apostlagärningarna 17 nu då. Paulus steg fram inför Areopagen och sa, atenare, jag ser av allt att ni är mycket noga med religiösa ting. För när jag har gått omkring och sett på era gudabilder så har jag upptäckt ett altare med inskriften åt en okänd gud. Det som ni alltså dyrkar utan att känna till, det är vad jag förkunnar för er, säger Paulus. Och så beskriver han då, så säger han så här Paulus. Gud som har skapat världen och allt han rymmer, han som är herre över himmel och jord. Han bor inte i tempel som är byggda av människan. Och han låter sig inte betjäna sig av människan som om han behövde något. Han som själv ger alla liv, anda och allt. Av en enda människa har han skapat alla folk och han har låtit dem bo över hela jorden. Och han har fastställt bestämda tider för dem och gränser inom vilka de ska bo. Det har han gjort för att de skulle kunna söka Gud och kanske kunna treva sig fram till honom. Han är inte långt borta från någon enda av oss, ty det är i honom vi lever, rör oss och är till. Som också några av era skalder har sagt, vi har vårt ursprung i honom. Alltså Paulus hamnar på en plats. Och så hittar han ett altare med inskriften åt en okänd gud. Människor tillber något som de inte vet vad det är. Och så sätter Paulus namn på det. För några år sedan, det är ett gäng år sedan nu, så var jag och min fru och så vår dotter som då fortfarande bodde hemma. Så var vi på en solsemestervecka någonstans på någon ö någonstans. Och där vet man bor i lägenheten så här, va? Och så är det ett poolområde i mitten så här, va? Och så satt vi på våra uteplatser där. Det är sånt där område ni vet när man går upp på morgonen så tar man sin handduk och så går man ut och så lägger man den på en solstol för att man ska vara säker på att man får ha en solstol resten av dagen. Så paxar man den liksom. Och vi gick ner till havet och vi gick runt och vi badade och hade det jättegott. Så sitter vi på våran terrassen då och så spelar Yatzy eller något sånt här. Och så kommer en liten kille springande över till oss, en femåring. Och så, vi har aldrig pratat med honom. Vi har aldrig sett hans föräldrar. Vi har ingen aning om vem det är. Och så säger den här lille killen så här till oss. Mina föräldrar, min mamma och pappa undrar om ni vill komma över till oss, till våran terrass. Och vi gick över till deras terrass och så satt vi och pratade där med föräldrarna och så den här lille killen då. Och så börjar man ju prata om vad man är för något och så säger man, ja jag är pastor och så min fru sa jag är sjuksköterska och så vidare och så börjar vi prata om de här grejerna. Och sen så blir det inte så mycket mer, vi fikar väl tillsammans. På kvällen så möts vi i kön till restaurangen.
Och då tittar mamman på sin lille pojk och så pekar hon på mig och så säger hon så här: han, förstår du? Och så pekar hon upp på mig då. Han kan allt om Jesus. Och då tänkte jag, käre gode Gud. Det var en hög bekännelse. Det kan jag ju inte. Och så gick kvällen och dagen därpå så träffas vi vid poolen. Och den här lille killen ligger i vattnet och badar och leker. Och jag hoppar i för att leka lite med honom. Och när jag kastar upp honom så säger han så här. Högt och tydligt, för alla hör som ligger runt poolen där. Säger han så här: varför dödar de där gubbarna Jesus egentligen? Och jag bara stelnar till. Och så ger jag något halvbra svar. Och jag ser hur solstolarna runt omkring hela poolen så här, ryggstören lyfts upp och människor börjar lyssna och börjar säga, öronen blir som parabolantenner och så lyssnar man och undrar, vad ska han svara på det? Och så ger jag ett halvbra svar och så kommer nästa fråga. Ja, men varför hängde de honom på det där krysset? Och så ger jag ett halvbra svar igen. Och jag var inte riktigt nöjd med det här. Så på kvällen sedan när vi sitter i restaurangen och äter så sitter vi vid samma bord och så säger jag till honom, du, kom hit lite så jag får prata med dig. Så sitter vi jämt varandra och så berättar jag om varför man hängde Jesus på ett kors och varför man dödade honom. Han hade ingen kunskap om det här, det var en liten grabb det här. Och jag tänker att det är det här som Paulus upptäcker när han står inför areopagen. Oj, människorna här söker efter Gud. Men de vet inte vem han är. Och jag tänker så här, att den där frågan är inte ny och den är fortfarande aktuell. Och den är inte begränsad till en viss sort av människor, utan den är universell, den är världsvid. Vem var han? Varför hängde man honom på ett kors? Och vad har det med mig att göra 2021 i Sverige? Jag tror Paulus han ger svar åt detta i den texten jag läste. Och han börjar med att ge en beskrivning. Och så säger han så här. Han sätter ju namnet på vad som står på altaret. Åt en okänd Gud. Och då så säger han så här. Det var jag förkunnat för. Och så sätter han namn på Gud för människorna där. Och jag tror att i vårt land idag på 2000-talet så är situationen liknande med den som var i Aten. Att människor i vårt land, vi människor är noga med andliga ting. Vi är sökare i vårt land. Vi letar efter någonting att fästa upp våra liv omkring. Och vi liksom vill ha någonting som ger ett värde som är lite utöver det materiella. Och prins Charles... Prinsen i England, han har sagt så här: längst in i människans djup så finns en gnagande känsla av att någonting fattas, en beståndsdel som gör livet värt att leva. Och jag tror att det är det som gör att människor som fanns på Paulus tid i Aten har samma fråga som du och jag har idag. Vem är han? Var finns han? När jag gick på högstadiet, jag växte upp i Borås och gick på en skola som heter Bodaskolan i Borås. Så fick vi besök i våran klass och i några klasser av en ateist en dag. En ateist är ju en människa som förnekar att Gud finns. Och han skulle beskriva ateismen för oss. Och när han beskriver ateismen för oss så står han inför alla eleverna där i 45 minuter och pratar om Gud. Alltså han som var ateist pratade om någonting som man trodde inte fanns. Så angelägen är frågan om Gud, tror jag, för oss människor. Att till och med när vi förnekar honom så kommer vi inte ifrån frågan att vänta nu. Kan det finnas någonting som jag kan hänga upp mitt liv på? Och som ger livet lite mer än bara det där som materiella som... vi så väl behöver så många gånger. Så jag tror att den kristna tron egentligen så är den en självklar del av våra liv. Det är bara det att kyrkan som för ett antal år sedan var mitt i byn har blivit placerad i utkanten av byn. Och jag tror många gånger att det är vårt eget fel som kyrka. Att vi har tappat mark. För vi har lite granna glömt bort vårt uppdrag.
Och vårt uppdrag är det som Paulus visar vid Areopagen. Att sätta namn på Gud för människor som tillber en okänd Gud. Och Paulus, han tar den här frågan på allvar och han ser verkligen värdet i att hjälpa människor att hitta en relevant tro. Kanske det är så att du just nu sitter och lyssnar på det här. På det här programmet och följer den här Vision Sveriges konferens här. Och så sitter du där och söker en tro eller söker och längtar efter någonting att hålla fast ditt liv på. Eller bara liksom tänker att det finns någonting men du kan liksom inte riktigt sätta namn på det. Då ger ju Paulus oss namnet på det. Och så säger Paulus så här. Han sammanfattar egentligen den kristna tron med tre ord här i det här stycket. Du förstår, säger Paulus till folket när de lyssnar på honom. Det är skaparen som ni tillber. Gud har skapat hela den här världen. Allt vad den rymmer, säger Paulus. Det innebär ju att Gud är något större än det som är du och jag egentligen. Men vi har på något sätt halkat lite fel i vårt land, tänker jag, tycker jag. För vi vill sätta ihop Gud efter vårt eget tycke så att han passar in i våran miljö och våran bild av livet. Det är liksom som att gå in i en plockgodisaffär och plocka ihop lite godis allt eftersom man tycker det faller in i smaken. Men om vi gör så med Gud, då blir ju jag Gud över Gud, för det är ju jag som sätter ihop honom utifrån mitt eget tycke. Och Gud måste ju få vara just det som han är, som Paulus beskriver, skaparen. Någonting som går utanför mitt begrepp, utanför min liksom begreppsvärld. Han är större än det som är du och jag. Det andra ordet som Paulus sätter på Gud egentligen, det är frälsaren. Och så säger Paulus så här. För frälsaren betyder räddaren. Och det innebär ju att Paulus han menar att det finns någon som vill lyfta dig och mig ut ur det som vill hindra oss från kontakt med Gud. Han vill hjälpa oss att komma i kontakt med det som är våran skapare helt enkelt. Hjälpa oss att gå den vägen tillsammans med honom. För kristen tro handlar ju inte om att du och jag ska prestera oss för att bli godkända i Guds ögon. För Gud har ju blivit människa i Jesus Kristus. Och Jesus Kristus blir frälsaren just genom att man hängde honom på korset som den där lille killen frågade efter. Och han hängde på korset för din skull. För att han vill lyfta dig och mig in i en levande relation med skaparen själv. Och det är det här som Paulus gör när han står inför Areopagen. Att han sätter namn på Gud på det här viset. Och det tredje ordet är hjälparen. Och då så säger Paulus så här i det här stycket. Han ger liv, anda och allt åt alla. Alltså Guds ande vill vara en självklar del av ditt och mitt liv. Det kanske är det som Charles efterlyser när han säger att längst in i människan finns en beståndsdel som gör, fattas en beståndsdel som gör livet värt att leva. Att du och jag får del av Guds ande när vi tar emot Jesus Kristus. Gud liksom flyttar in i ditt liv och vill bli en följeslagare 24/7. Alltså dygnet runt från morgon till kväll. Det finns ett bibelord som säger så här, och det är i Efesierbrevet. Så står det så här, låt er uppfyllas av anden, står det. Och det bibelordet står i en sån grammatisk form om man kollar i grundtexten. Att det innebär att det är som en daglig handling för ditt och mitt liv. Alltså på morgonen helt enkelt, när du vaknar och sätter benen över sängkanten. Och så att du liksom, gode Gud, låt mig få vandra med dig idag. Fyll mig med din andeskraft. Så att jag klarar den här dagen. Vilken start vi kan få göra på dagen egentligen. Det här gör ju att vi kan byta inskriften på det där altaret som Paulus upptäckte åt en okänd Gud. Och så kan vi skriva på det där altaret istället. Gud vill vara din skapare, din frälsare, din hjälpare. Sån är han.
Men var är han då egentligen, kan man ju fundera över. Det tar Paulus också tag i det här stycket. För Paulus säger så här, Gud är inte långt borta från någon enda av oss. Det är i honom vi lever, rör oss och är till. Alltså, och det säger han för att, och så står det så här också, för att vi kanske ska kunna treva oss fram till honom. Alltså att du och jag har en möjlighet att, wow, vi kan leta oss fram till Gud. Han har valt att inte vara långt borta. Så det handlar egentligen bara om att fästa sin blick på det som är honom, som är han. Jag tänker så här, att där du är, där är Gud. Om du just nu sitter i en soffa och följer det här, eller sitter på en pinnstol eller en gungstol eller ligger i ett badkar eller vad du nu gör när du följer det här. Där är han. Inte för att övervaka, utan för att slå följe med dig. I det som är ditt liv just nu, fredag kväll den 8 januari. Han vill dela dina skratt. Han vill dela dina tårar. Han vill dela din glädje. Han vill dela din kamp. Han vill dela din ångest. Han vill dela ditt lugn. Han vill dela allt det som är du. Just det vill han vara förtrogen med. Så han är inte långt borta från dig där du sitter i din soffa eller vad du nu gör. Utan han är precis runt omkring dig. I Bibelns sista bok som heter Uppenbarelseboken så finns det en bibelvers i Uppenbarelsebokens 3 kapitel och den 20 versen. Så finns det en vers där står så här. Se, jag står vid dörren och bultar. Om någon hör min röst och öppnar dörren så ska jag gå in till honom och äta med honom och han med mig. Den beskriver Jesus som står utanför dörren helt enkelt. På 1800-talet fanns det en konstnär som hette Holman Hunt. Holman Hunt, han fick tag i det här bibelordet och tänkte jag ska måla av en tavla som beskriver, jag ska måla en tavla som beskriver det här bibelordet. Han kallar tavlan för världens ljus. Och världens ljus, det, den beskriver en dörr så här som är igenväxt av ogräs och murgröna och tistlar, säkert allt sånt här va. Och så tar Holman sin färdiga tavla och så sätter han upp den på ett vernissage. Och så kommer människor för att titta på tavlor som finns på vernissaget. Och så kommer det en konstkritiker och han går fram till Holmans tavla och så tittar han på den. Och så vänder han sig till Holman Hunt, konstnären, och så säger han så här. Du, ett litet misstag här som du har gjort på den här tavlan. Det finns inget handtag på dörren. Då tittar konstnären på konstkritikern och så säger han så här, det är inget misstag. Den där dörren beskriver en människas hjärta. Och ett hjärta kan bara öppnas inifrån. Och det är precis det här handlar om. Att Gud står utan, han är så nära så han står utanför ditt hjärtas dörr och så knackar han så här lite försiktigt. Och så önskar han att just du ska öppna ditt hjärta för honom. För han har gått hela vägen för din skull. Han har dött och han har uppstått för att han längtar efter en gemenskap med just dig. Och när du öppnar ditt hjärtas dörr, han kommer aldrig att rycka upp det. Utan han väntar på att du och jag ska öppna vårt hjärta för honom. Och när du öppnar ditt hjärtas dörr så kommer han att gå in i ditt liv och dela ditt liv med dig. Och så står det så, han ska äta med mig och jag med honom. Och det betyder att när man delar en måltid i den judiska traditionen så betyder det att man också lär känna varandra. Alltså du kan få en levande relation med en levande Gud. Och du kan få ta bort inskriften åt en okänd Gud på altaret. Och du kan få tillbe en Gud som har namnet Jesus Kristus och som har gett hela sitt liv för dig. Och som har dött och uppstått för din skull. Av bara ett enda skäl. Det är att han älskar dig. Han vill vara din skapare. Han vill vara din frälsare. Han vill vara din hjälpare.
Och den resan börjar med att du öppnar ditt hjärtas dörr för honom. Ska vi be tillsammans? Herre, vi tackar dig för att vi får ha vårt ursprung i dig. Du har skapat allting. Och du har en plan för varje människa. Vi tackar dig för var och en som just nu följer den här sändningen och som på något sätt känner en tveksamhet eller ett tvivel inför vem du är. Vi ber dig, Far, att vi skulle få glänta på vårt hjärtas dörr för att släppa in dig, för att smaka lite grann på vem du är, Herre. Jag ber om det. Vi ber dig, kära Far, att du välsignar var och en som just nu känner att man skulle vilja öppna sitt hjärta för dig. Tack att du är inte långt borta från någon enda av oss, utan du är där vi är. Tack att vi får byta ut inskriften åt en okänd Gud till att istället sätta namnet Skaparen, Frälsaren och Hjälparen. Att vi får tillbe dig och tillhöra dig och leva våra liv tillsammans med dig. I Jesu namn. Amen. Nu vill jag önska dig Guds rika välsignelse och en riktigt bra fortsättning på den här helgen. Tack ska du ha. Lord, help me walk another mile, just one more mile. Tired of walking all alone. Lord, help me smile another smile, just one more smile. I know I just can't make it on my own. I never thought I needed help before. But now I know I just can't take it anymore. With a humble heart and bent knee, I beg you please help me. With a humble heart and bent knee, I beg you please help me. From your golden throne to me, to lowly me. I need to feel the touch of your tender hand. Remove the chains of darkness and let me see, Lord, let me see. Yes, where I fit into your master plan. Never thought I needed help before. I thought that I could get by myself. But now I know I just can't take it anymore. With a humble heart and bent knee, I beg you please help me. Can't take it anymore.
me. With a humble heart on bended knee, I beg you please help me. Ja, det var Johan Sigvardsson ifrån Vimmerby som sjöng för oss. Du kanske undrar vad du är där du tittar på, och då kan jag berätta att det är den kristna tv-kanalen Vision Sverige som sänder ifrån Göteborg. Och vi ska få en liten promotion nu som berättar vad den här kanalen står för. Vision Sverige startade på grund av ett kall. Gud kallade oss att bygga en plattform för att sprida evangeliet i Sverige. Det här är de fyra pelarna som vi bygger kanalen på. Vi vill att människor ska bli frälsta. Vi har tro på en helande Gud. Att hjälpa de fattiga i Östeuropa. Och vi stödjer Guds folk i Israel. Vision Sverige har tro på att ha direktsändningar varje kväll för att förmedla evangeliet genom många vittnesbörd. Och varje år delar över 500 personer sina vittnesbörd under våra direktsändningar. Vi tycker det är viktigt att kunna erbjuda undervisning för kristna. Därför är vi fast beslutna på att producera undervisningsprogram med många olika pastorer och evangelister. Och det är också därför vi har producerat över 1000 program med flera av Guds män och kvinnor som undervisar i Bibelns budskap. Vi har alltid haft ett hjärta för att nå invandrare i Sverige som inte har svenska som modersmål. Därför har vi måndagar och tisdagar live arabiska från Stockholm med pastor Mersek Boutros. Onsdagar, torsdagar och fredagar sänder vi live på persiska och afghani. Varje lördag sänder vi det första kristna programmet i världen på kroatiska, serbiska och bosniska med Zoran Kovacevic som programledare. Och från hösten 2020 börjar vi med en timmes spanska varje lördag. Varje söndag är en supersöndag. Och vi önskar att ge många olika församlingar möjlighet att sända sin gudstjänst och nå ut till fler människor genom Vision Sverige. Vi kan inte göra detta utan hjälp. Vi inbjuder dig att vara en del av vad Gud gör genom Vision Sverige. Stå tillsammans med oss och bli en partner idag. Ja, tack för att du är med och stöder och hjälper oss att sända de här programmen. Nu ska vi få lyssna till en sång till utav Johan och Nilla. Och så får vi ett litet vittnesbörd sen ifrån en av de ungdomar som Vision Sverige har kontakt med. Varsågoda. Bevis. Han har förvandlat mig.
när jag ser på hans skapelse, allt som han tänkt ut för att ge oss harmoni med hela vår natur. Men det största under som finns, det gavs på ett kors, när döden förvandlas till liv och skulden lyftes bort. Min Gud är verklig, hans ord har kraft, och i mitt inre finns en glädje jag aldrig förut haft. Min Gud är verklig, jag har bevis, han har förvandlat mig, min Gud är verklig. Och jag kommer från Stockholm. I mitt liv har jag alltid velat fylla mig med förgängliga och temporära saker. Så att jag, så fort jag blev 18, så började jag klubba väldigt mycket. Och det var så mycket att jag nästan bodde på klubbarna. Och jag försökte fylla ett tomrum som aldrig kunde fyllas genom sex, relationer och desperata förhållanden. Jag försökte lära känna så många kompisar och vänner, och jag försökte att skapa ett namn via sociala media och i Stockholm. Men sanningen var att jag kände en sån enorm ångest varje gång jag gick ut och varje gång jag kom hem efter klubbarna. Men en av de sista gångerna som jag kände att nej, men det här fyller mig inte längre, så kollar jag över DJ:n och jag tänker, det här är inte kul längre, det är samma musik som spelas hela tiden. Och en annan gång när jag går till klubben, så kollar jag bland massa människor och bland mina kompisar framför allt. Och jag känner, det är inte kul med de här rutinerna, att varje gång behöva gå till klubben och bära på sig en mask. Var tvungen att dricka och var tvungen att fylla sig när man egentligen känner total ångest. Sen så en annan gång när jag gick till klubben, så tänkte jag, men jag kanske borde fylla mig genom att träffa någon kille. Men det funkade inte. Så jag levde ett väldigt ytligt liv och jag var trött på det. När jag hamnade på en nattklubb en av de sista gångerna, så träffade jag en kille som talade om för mig att han har en syster och en kusin som går i Södermalmskyrkan. Och det han berättar, det är att han inte är kristen. Att han känner också en del av ångesten som jag pratade och diskuterade med honom. Det som händer är att jag får en genuin längtan att vilja fylla mig med någonting annat i mitt liv än det temporära. Så jag hamnar i Södermalmskyrkan, och under predikan så känner jag inte att det talar till mig. Men det var en grej som talade till mig väldigt starkt. Och det var att de pratade om en kille som blev radikalt frälst. Och det var samma kille på nattklubben som pratade med mig om hans syster och hans kusin som gick i Södermalmskyrkan. Och jag tänkte, om det där är möjligt för honom, så är det möjligt för mig.
så vi väljer att ta en promenad från kyrkan. Och jag ser massa pornografiska bilder på marken där jag hör en röst säga till mig att sex kommer aldrig fylla ditt liv och din tomhet. Och till höger och vänster kollar jag på nattklubbar och jag ser de här nattklubbarna och tänker, de här människorna bråkar och de här människorna, de lever i ett väldigt tomt liv. Och jag hör den här rösten fråga mig, varför lever du det där livet? Och sen ser jag en tjej som alltid pekade och dömde mig. Och jag hör samma röst säga till mig, min dotter, jag kommer aldrig döma dig, jag älskar dig. När jag vaknar på morgonen nästa dag så känner jag en extrem ångest, en depression, en stress jag inte kan beskriva. Det tog över och jag började påminna mig om människor som pratade om mig. Jag kände en total ångest. Jag springer till min mamma i köket och jag frågar henne, vad ska jag göra? Hon talar om för mig att skriva ner allt på en lapp för att kunna få rutin på det. Men sanningen är att när lappen är skriven så lever jag fortfarande i det. Och det som händer är att jag springer tillbaka till mitt rum och jag frågar Gud, finns du verkligen så vill jag att du fyller mig, så vill jag lära känna dig, jag vill se dig. Och jag bara känner den kärlek bara skölja över mig, jag känner den så intim, jag känner en glädje som jag aldrig har känt tidigare när jag har varit på de här nattklubbarna. Jag har hört om ett land där ingen hunger och nöd man ser, där aldrig någon ska lida mer och ingen sörjer som här. Jag har hört om ett land där nattens mörker för ljus ska fly och livets morgon i glans ska gry. Dödens makt ända där. Jag längtar att en gång få komma till det landet där varje fråga som jag har ska få ett svar. Jag har hört om ett land där jag ska finna ett evigt hem, se det kära på nytt igen. Ja, det är drömmen jag har. Jag har hört om ett land, om den vägen som leder dit. Jag har hört om en dräkt så vit som fjällets bländande snö. Jag har hört om ett land där man ska sjunga en sällsam sång. Den bryter fram som en flod en gång och kan ej tystna och dö. Jag längtar att en gång få komma till det landet där varje fråga som jag har ska få ett svar. Om ett land där jag ska finna ett evigt hem och se det kära på nytt igen. Ja, det är drömmen jag har. Om ett land där jag ska finna ett evigt hem och se det kära på nytt igen. Ja, det är drömmen jag har. Och se det kära på nytt igen. Ja, det är drömmen jag har. Jag har växt upp i en bra och trygg kristen familj, men förra året när jag gick en bibelskola med YWAM i USA så fick jag en helt ny relation till Gud. En personlig relation där en hunger för egen tid med honom föddes i mig.
Nu bor jag i Redding, Kalifornien och går BSSM, en annan bibelskola genom kyrkan Bethel. Jag har bara varit här drygt en månad, men Gud har ännu en gång mött mig på en helt ny nivå. Guds närvaro i skolan är helt otrolig. Varje dag så har vi helt underbar lovsång och fantastisk undervisning med så bra lärare. Men faktum är den att min allra starkaste möten med Gud har varit när jag spenderat egen tid med honom. När ingen annan sett eller hört, då har han kommit på så personligt sätt och mött mig. Och många gånger har Helige Ande kommit så starkt över mig att jag inte kunnat hålla tårarna tillbaka. Och han har bara övertygat mig om hans kärlek till mig på ett så personligt sätt. Och det är något som jag aldrig tidigare upplevt innan jag fick den här personliga relationen till Gud. Så jag skulle verkligen vilja uppmuntra er att prioritera egen tid med Gud. För i de stunderna så kommer han att möta den på ett helt unikt och personligt sätt. Något som inte går att beskriva i ord. I ett personligt möte med Gud så kommer han att ge dig en sån djup längtan efter mer av honom. Och det är också där, in the secret place, som man bygger på sin personliga relation med Gud. Och det är så otroligt viktig grund att kunna stå på i livet. För det kan bära en igenom alla säsonger. Och efter att ha upplevt den här personliga närvaron med Gud, då inser man att han är värd allt. Hemma där på den andra stranden, där livets timglas ej rinner ut och ej till avsked man räcker handen, ty himlens glädje tar aldrig slut. Och ljuva hemvist bland Jesu vänner, finns ej mera än sorgens tår. Till synda giftet ej mera bränner, det är oläkta, det djupa sår. Ej någon vandrare stött av staven skall mera söka för natten. Det är oläkta, det djupa sår. Det är oläkta,
Ja, vi tänkte vi skulle fortsätta med ytterligare en himlasång här. Och vi sjunger en sång av KG Sjölin som heter Mitt hem är där på den andra stranden. Och nu tänkte jag vi skulle sjunga en sång också om himlen som heter Underbar land. Ja, en sång vi sjunger mycket och jag har sjungit genom alla år vi har sjungit tillsammans. Ja, precis. Och jag tror att han heter Caleb Jonsson som skrev den här sången. Underbara land, o jag längtar hem till dig. På dess sälla strand, kära vänner väntar mig. Och redan nu jag hör ut i anden många gång deras glada välkomstsång. En härlig sång tycker jag om himlen. Vi sjunger den. Och jag vet ett land bortom havets vilda brus. Med en härlig strand strålande i frid och ljus. Jag längtar dit till Guds stad Jerusalem, till mitt evigt trygga hem. Underbara land, och jag längtar hem till dig. På det sälla strand, kära vänner, väntar mig. Redan nu jag hör ut i anden många gång deras glada välkomstsång. Ut i tron jag ser detta underbara land. Lyckan ljuvligt ler från det solbelysta strand. Ofta tanken går ifrån jordens sorg och pust. Än emot det sälla kust. Underbara land, och jag längtar hem till dig. På det sälla strand, kära vänner, väntar mig. Redan nu jag hör glada välkomstsång. Havets vilda brus snart ska bli ett minne blott. I min faders hus även jag har del och lott. Och jag hastar dit genom sorger och besvär. Pris för Gud snart är jag där. Underbara land, och jag längtar hem till dig. På det sälla strand, kära vänner, väntar mig. Redan nu jag hör ut i anden många gång deras glada sång. Underbara land, och jag längtar hem till dig. På det sälla strand, kära vänner, väntar mig. Redan nu jag hör ut i anden många gång deras glada välkomstsång. Redan nu jag hör ut i anden många gång deras glada välkomstsång. Johan och Gunilla som sjöng så fint för oss. Tack ska ni ha. Rubriken för den här konferensen på Vision Sverige, det är ju ljuset är starkare än mörkret. Och det kan man ju kanske tycka att det är en självklarhet. Visst, ljuset är ju naturligtvis starkare än mörkret. Tänd ett litet ljus så viker mörkret. Men det ligger också en djupare andlig hemlighet i det här uttrycket. Det handlar nämligen om en kamp emellan det onda och det goda. Och jag skulle vilja ta det så kallade svarta hålet i universum som en bild på mörkret. Det som kännetecknar dessa svarta hål, det är att gravitationen är så oerhört stark så att det släpper inte ifrån sig någonting.
Inte ens ljuset slipper ut. Och så var det egentligen med honom som kallas för ljusbäraren, eller Lucifer som det betyder. Han var en gång en strålande stjärna, en utgivande, lysande stjärna. Men i fallet så förvandlades han till denna mörka, krävande, egoistiska, självkoncentrerade stjärnan. Och i Jesaja, det 14:e kapitlet, så kan vi läsa om det här ifrån den 12:e versen. Där står det: hur har du inte fallit ifrån himlen, du strålande stjärna, du gryningens son? Och i nästa vers så får vi veta hur det här gick till. Du sa i ditt hjärta: jag ska stiga upp till himlen. Jag ska resa min tron ovanför Guds stjärnor. Jag ska sätta mig på Gudaberget längst upp i norr. Jag ska stiga upp över molnens höjder. Jag ska bli som den högste. Jag. Det är jag som ska göra det. Det är jag som är herre i min egen tillvaro. Det är jag som är min egen Gud. Det är jag som ska lösa problemen, inte bara i mitt eget liv utan i hela världen. Det blir en självkoncentration som handlar om att det är jag som ska lyckas. Det är jag som ska ha framgång. Det här är egentligen raka motsatsen till Guds natur. Den natur som framförallt är uppenbarad i Jesus Kristus. Han som kom i ringhet och svaghet och vågade visa sitt beroende. Framförallt så är det en natur som ger. Gud är en givande Gud. Han ger och han ger igen. Hos honom, hos vilken ingen växling av ljus eller mörker äger rum, så får vi enbart goda gåvor och fullkomliga skänker. Ty så älskade Gud världen att han gav sin enfödde son, för att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad, men ha evigt liv. Och då kan man naturligtvis fråga sig, hur kommer det sig att människor inte kommer till denne Jesus? Inte kommer till Gud som har så oändligt mycket att ge? Ja, ett av svaren så tror jag vi får i Johannes, det 3:e kapitlet och den 20:e versen. Där står det: den som gör det onda hatar ljuset och kommer inte till ljuset för att hans gärningar inte ska avslöjas. Men den som lever i sanningen kommer till ljuset för att det ska bli uppenbart att hans gärningar är gjorda i Gud. Så anledningen till att människor inte vill komma till ljuset, det är helt enkelt att man älskar mörkret mer än ljuset. Och när man lever i mörker, ja, då är man också förblindad. Och man ser egentligen inte vart man går.
i mörkret så snubblar man, faller, skadar sig själv. Och Jesus säger i Matteus, det sjätte kapitlet, om ditt öga är sjukt ligger hela din kropp i mörker. Om nu ljuset inom dig är mörker, hur djupt är då inte mörkret? Och mörkret är här en metafor på synden. Synden som vaggar oss in i andlig medvetslöshet. Som gör att vi förlorar fotfästet. Och vi går helt enkelt vilse i tillvaron. Bibeln säger vi gick alla vilse så som får. Vi ville var och en vandra vår egen väg. När vi står i mörkret, ja, då är man heller inte medveten om hur det ser ut. Man ser inte fläckarna och bristerna. Så att så länge vi inte kommer in i Guds ljus utan står i mörkret, så kan vi faktiskt vara riktigt nöjda med oss själva. Och tycka att ja, det är väl inga större fel på mig. Jag är inte sämre än någon annan. Men i det ögonblick vi kommer ut i ljuset, i Guds ljus, ja, då ser vi att vår egen rättfärdighet, den är som en fläckad klädnad. Den är som trasor och lump. När vi ställer oss vid sidan utav Jesus, ja, då blir vi tvungna att ropa ut som Petrus. Herre, gå bort ifrån mig, för jag är en syndig människa. I jämförelse med honom så ser vi verkligen våra brister och vårt stora behov att uppleva den rening som bara Jesus kan ge. Vad är ljus egentligen? Ja, en del säger att det är partiklar, vågrörelser. Men sanningen är att vi ser egentligen inte ljuset, utan vi ser bara det som ljuset uppenbarar, eller det som reflekteras utav ljuset. Och det är så svårt att beskriva ljusets egenskaper. Men låt mig visa på en intressant sak när det gäller ljuset. Och det är att det finns tre former utav solljus. Dels den form utav ljusstrålar som vi varken kan se eller känna. Och det är, skulle jag vilja säga, en bild på Fadern. Bibeln säger om Gud att Gud är ljus och bor i ett ljus dit ingen kan komma. Men så har han uppenbarat sig. Och det är de strålar som vi inte kan se. Eller som vi kan se men inte känna. Jesus säger till lärjungarna efter uppståndelsen: världen ser mig inte mer, men ni ser mig. Och när Gud genom sin helige ande får kasta sitt ljus över Guds ord, så ska du uppleva att Jesus börjar träda fram i varje bibelbok. Och han uppenbarar sig som levande.
Och så har du till sist de strålar som du inte kan se, men känna. Du känner värmen på huden utav ljusstrålarna. Och där har du den helige ande. Du kan inte se honom, men du kan uppleva honom i ditt liv. Du kan känna hans kraft över dig. Och du kan känna den förvandling som sker när den helige ande uppfyller dig. En annan intressant egenskap som ljuset har, det är att när du fokuserar ljus, då blir det till så kallat laserljus. Med hjälp av laserljus så kan du faktiskt både skära i metall och du kan operera i ögat. Det är en sån oerhörd skärpa i laserljuset. Och så är det också med Guds ord. Skärpan i Guds ord är så oerhört stark så att det åtskiljer, står det, själ och ande på samma sätt som man kan åtskilja märg och ben. Det är en domare över hjärtats uppsåt och tankar. Och när en människa kommer till Gud och upplever den nya födelsens under, ja, då bryter ljuset in i mitt liv. Mina ögon öppnas och jag börjar se det jag inte kunde se tidigare. De flesta människor är egentligen bara medvetna om den värld som vi har runt omkring oss. Den värld som vi kan se och ta på och uppleva med våra fem sinnen. Men det finns en annan värld. Det finns en osynlig värld. En värld som du inte kan uppleva med dina mänskliga sinnen. Men som du kan uppleva med din ande. Och denna osynliga värld, den är egentligen mycket mer verklig än den synliga världen. För den synliga världen, den varar bara en kort tid. Men den osynliga världen, det vi inte kan se, det varar i all evighet. Hur ska man kunna förklara det här? För den mänskliga tanken så låter det här som ren dårskap. Och Bibeln säger också att det är en dårskap innan man har fått sina andliga ögon öppnade. Men låt mig ta en liten bild. Låt säga att du och jag står i ett hus. Det är kolsvart. Du ser inte ens handen framför dig. Och så ska jag försöka att förklara hur det här huset ser ut. Hur de olika rummen ligger i förhållande till varandra. Hur det är möblerat och hur du ska gå för att komma ifrån den ena änden till den andra. Ja, är det ett stort hus, då dröjer det inte länge förrän du är helt lost och fattar ingenting. Men om jag skulle vrida på strömbrytaren så att ljuset tändes, då vore det en helt annan sak. Då skulle du plötsligt se och allting skulle bli klart. Och du skulle förstå hur allting hängde ihop.
Och så är det också när en människas inre ögon blir öppnade och Gud får kasta sitt ljus över ordet. Då blir det ljust på insidan, ögonen blir klara och du upplever en helt ny värld. När en människa blir född på nytt, då går hon ifrån mörker och till ljus. Ifrån död och till liv. Ifrån Satans välde och till Gud. Ifrån egoism och egenkärlek och självkoncentration till att vilja ge. Och till att först och främst fråga efter andras bästa. Och när du har kommit in i ljuset, ja, då är det bara att vandra vidare i ljuset. Och gör vi det, då är Guds löfte att Jesu Kristi, hans sons blod, ska rena oss ifrån all synd. Då säger du kanske att, ja men, syndar inte en kristen då? Jo visst, om vi säger oss att inte ha någon synd, då ljuger vi och då gör vi Gud till en lögnare. Men det som sker, det är att om du har en vilja och en längtan att vandra i ljuset, då är Guds löfte att du har kontinuerlig rening igenom Jesu blod. Ungefär som när du är ute och kör på en smutsig vinterväg och det stänker upp slask och smuts på vindrutan. Det du gör då, det är att du sätter på spolarvätskan och så sätter du igång vindrutetorkarna som går fram och tillbaka. Och så har du konstant rening så att du ser klart. Eller för att ta en annan bild. Om du är ute på havet en stormig natt och ska in i hamnen, då brukar det finnas en fyr vid hamninloppet. Och den här fyren, den har ett vitt sken där farleden går. På sidorna så är det antingen rött eller grönt. Och det du behöver bry dig om, det är inte var grynnorna och skären finns någonstans, utan det är bara att hålla dig i det vita skenet, i ljuset. Kommer du ut i den röda sektorn eller den gröna sektorn, ja, då är det bara att korrigera kursen så att du hela tiden håller dig i det vita skenet. I Ordspråksboken, det fjärde kapitlet och den 18:e versen, så står det: den rättfärdige stig är som gryningens ljus som växer i klarhet till dess att dagen når sin höjd. Men det gudlösas väg är som djupaste mörker. Det märker inte vad som blir deras fall. Och i psalm 43 och 3 så står det: sänd ditt ljus och låt din sanning få leda mig. Guds ord, det är fyren i tillvaron. Det är, säger David, ljuset på min stig. Det är mina fötters lykta. Och när vi vandrar efter Guds ord, då ska vi uppleva att då leder han oss rätt. Då leder han oss hem. Kanske du upplever just nu att det är mörkt i ditt liv. Du ser ingen ljusning.
Det känns tungt, hopplöst och svårt. Men då ska du veta att bakom de mörka molnen så lyser Guds klara sol. Det du behöver göra, det är att lyfta blicken. Jag tänker på Noa och hans familj som befann sig i arken. Det var nog ganska mörkt där inne. Kanske man hade något enstaka vaxljus. Men det fanns ett fönster. Och det fönstret, det var upp till. Så för att se ljuset så behövde de lyfta blicken. Du är inte skapad för mörker. Men du är skapad för ljuset. Sanningen är att inget levande överlever i mörker. Till och med den lilla blomman i klippskrevan vänder sig emot ljuset. Fåglarna hälsar gryningsljuset med sång. Och frukten mognar i ljuset. När våren kommer med ljuset, ja, då får allt det som tidigare har varit dött liv på nytt igen. I Romarbrevet, det 11:e kapitlet och den 12:e versen, så står det: natten går emot sitt slut och dagen är nära. Låt oss därför lägga bort mörkrets gärningar och ta på oss ljusets vapenrustning. Ja, det går emot natt i den här världen. Och det ser mörkt och det ser hopplöst ut. Och man undrar egentligen, vart ska det ta vägen? Vart ska det sluta? Det ser ut som att ondskan triumferar. Mörkret vinner segrar. Men låt mig tala om att Gud är på tronen. Och han har inte mist kontrollen, utan han har redan skrivit det sista kapitlet. Det slutar inte i mörker och elände, men det slutar i ljus. Och en dag när solen har slocknat, ja, då är vi hemma hos Gud. I den stad där solens ljus inte mer ska behövas. Och där man inte heller ska behöva någon lampas ljus. Utan Herren Gud är deras ljus. Och han ska lysa för dem. Så jag vill välkomna dig att lämna mörkret och kliva in i ljuset. I sällskap och gemenskap med Jesus Kristus som vill ta hand om ditt liv. Som vill lysa på vägen framför dig. Och som vill visa dig steg för steg vad du ska gå och sätta ner foten vid nästa steg. Och så är han med dig varje dag in till tidens ände. Han vill ge dig en framtid och ett hopp som är ljust. Du behöver inte böja huvudet och sänka blicken, utan du kan få lyfta ditt huvud och se framtiden an med tillförsikt
Oavsett vad som händer och sker så vet vi att tillsammans med Jesus så kommer det alltid att bli bra. Hur ska du göra nu för att komma in på den här vägen? Ja, det är inga religiösa ceremonier och åthävor du behöver hålla på med. Utan det enda du behöver göra det är att säga: Jesus, kom in i mitt liv. Bli min Herre. Jag vill följa dig. Jag vill leva för dig. Och jag vill tjäna dig. Och då sker det här undret som Bibeln talar om. När vi tror i vårt hjärta och med vår mun bekänner Jesus Kristus vara Herre. Då sker pånyttfödelsens under. Och det eviga livet flyttar in. Gud välsignar dig att ta det här steget och bli med på vägen hem till himlen. Tack för att du har varit med och lyssnat. Och vi ska fortsätta en dryg halvtimme till. Det blir en hel del sång här den sista halvtimmen med Johan och Gunilla. Och nu ska vi få en sång utav Gunilla. Varsågod. Ingen kan ge en sån.
Ja, det var Gunilla Sigvardsson som sjöng så fint för oss. Hela mitt liv vill jag leva för dig. Och det är det bästa som kan hända en människa, att få leva livet tillsammans med Jesus. Och har du upplevt det och känner dig tacksam för det här livet och känner att du också vill ge någonting tillbaka, så får du gärna vara med och hjälpa oss här på Vision Sverige att få ut detta glada budskap, evangeliet om Jesus Kristus. Det kommer upp en liten skylt här strax på skärmen som du ser. Ett swishnummer i Sverige, och för dig som bor i Norge så är det då Vips. Och så finns det också ett nummer för dig som vill bli partner, och det innebär att du är med och stöder med en månatlig summa det som du känner att du vill vara med och kan bidra med. Och det är ju det som gör också att det blir stabilitet i verksamheten, att det går att skapa en budget och veta vad som finns och röra sig med. Och som du säkert förstår så är det inga billiga saker att sända via satellit. Men vi har en rik Gud. Och Bibeln säger att silvret och guldet och boskapen på de tusen bergen, det tillhör honom. Det är egentligen hans alltsammans. Och så får du och jag vara små förvaltare utav Herrens egendom. Så när vi ger till Herren, då ger vi egentligen inte det som är vårt, utan vi ger det som vi har fått att förvalta utav Herren. Vi ger tillbaka det som redan är Herrens. Och det är en förmån att få vara med och ge. Och det är detta som också händer med en människa som blir förvandlad. Då vill man vara med och bidra och ge. Så vi vill tacka dig för att du är med och ger det som du känner att du vill vara med och bidra med och göra den här satsningen möjlig. Vi har ju haft en kampanj nu i hela julhelgen här, eller efter jul och fram till nu. Det här är den sista kvällen på den här kampanjen som har rubriken Ljuset är starkare än mörkret. Jag tänkte på när Jesus står och ropar ut de här orden. Jag är världens ljus. Den som kommer till mig ska inte vandra i mörker. Då står han förmodligen på den yttre förgården i templet. Och strax innan, några dagar innan, så har det varit en enorm ljusceremoni i samband med lövhyddohögtiden. Då man på en given signal har tänt fyra jättelika kandelabrar. Och det sägs att ljuset var så oerhört starkt så att det upplyste hela stan. Det trängde in i varje gata, i varje gränd. När Jesus säger de här orden, jag är världens ljus, så gjorde han anspråk på att vara just detta ljus som kan upplysa hela världen. Man hade också den här ceremonin till minne utav uttåget ur Egypten, när man hade blivit lett utav molnstoden på dagen och eldstoden på natten, som hade varit med dem ifrån, ända från Egypten och i 40 år ute i öknen. Och Jesus, han gör anspråk på att vara just både molnstoden och eldstoden som kan leda oss igenom denna tidens öken och in i löfteslandet, ända in i himlen.
Och när du tar emot honom så får du uppleva att han blir din ledsagare igenom livet. Och så kan du förtrösta på honom att han tar hand om varje dag och ser till att du får vandra i sällskap med honom och ha hans ljus som din ledstjärna. Gud välsigne dig. Nu ska vi få lyssna till en sång till utav Johan som sjunger för oss. Och så fortsätter vi sen med lite vittnesbörd och sång. Så var med oss en halvtimme till. Och Gud välsigne dig för det du har gett också. Tack ska du ha. En dag, ett ögonblick i sänder. Vilken tröst var den som kommer på. Allt ju vilar i min faders händer. Skulle jag som barn väl ängslas då. Han som bär för mig en faders hjärta, han ju ger åt varje nyfödd dag dess beskärda del av fröjd och smärta. Möda, vila och behag. Själv han är mig alla dagar nära. För var särskild tid med särskild nåd. Varje tryggt och stilla, blott vid dina löften, Herre kär. Ej min tro och ej den tröst förspilla, som i ordet mig förvarad är. Tills jag når.
Och jag är 21 år och bor i Göteborg. Och jag är uppvuxen i en kristen familj och har trott på Gud hela mitt liv. Men har hela mitt liv också haft en väldigt sned och så här förvriden självbild om hur jag ser på mig själv och vem jag är och vad mitt medel sitter i. Och mycket hur jag ser ut. Och när jag var 15 år så gick det så långt att jag fick ätstörningar. Men efter en tid av så här behandling och hjälp och samtal och sånt så blev jag friskförklarad. Men jag visste då att jag inte var frisk på riktigt, utan vi hade bara skrapat på ytan av det som var. Det gick några år och jag fortsatte kämpa med destruktiva tankar om mat och träning. Men för 2 år sedan så blev det illa igen och jag var på väg att bli sjuk igen. Men mitt i detta så åkte jag och en kompis iväg över en helg. Och på båten ut så säger hon att ja, men Rebecca, jag tror inte du kommer behöva leva med det här. Jag tror att Gud gör dig hel från detta. Och jag bara skrattade henne rakt upp i ansiktet. För jag, det här var så utanför min värld och utanför vad jag tänkte. Jag hade ingen tro för att jag kunde bli hel från detta. För jag hade hört och lärt mig att jag kommer behöva hantera detta. Och leva med detta i resten av mitt liv. Men den kvällen så bad hon för mig och Gud kom och hela mig totalt. Han helade mig från sår som jag haft ända sedan jag var liten. Han kom och hela de minnen som han visade vart allt hade börjat och gjorde om dem som om de inte hade hänt. Och han kom och ändrade mina tankebanor så att på morgonen när jag vaknade så inser jag att jag hittar inte de destruktiva tankarna längre. De som jag tänkt på så länge, jag hittar inte dem, hur mycket jag än letar. Han talar om för mig vem jag är och honom, vad han tycker om mig och hur mycket han älskar mig. Och sedan den dagen har jag varit helt frisk och fri från ätstörningar. Och det var ett tankemönster och ett levnadssätt som jag trodde jag skulle behöva hantera och lära mig att leva med. Men Gud kom och plockade bort det på bara en sekund. Och det har varit ett så stort vittnesbörd för mig att Gud kan, alltså det finns ingenting som är för svårt eller för stort för Gud att sätta oss fria från. Han kan sätta oss fria från vad som helst. För Jesus dog för inte för vi skulle bli lite fria utan för vi skulle bli helt fria. Och den sonen är fri, han blir verkligen fri. Ganska länge hunnit med allt som jag vill, men ofta har jag känt en tomhet i mitt bröst. Och sen jag mötte Jesus, mitt liv har fått ett mål. Nu lever jag i glädjen som du ger mig varje dag. Det är solsken i mitt hjärta sen du kom in i mitt liv. Alla mörka målar skingras, nu är himlen blå igen. Allt det gamla det är borta och nu lever jag idag. Det är solsken i mitt hjärta sen du kom in. Kan förändras, kan vara svårt att förstå. Men jag vet för jag har upplevt ett nu och ett då. Sen jag mötte Jesus, min framtid den är ljus. Nu lever jag i lycka som aldrig ska ta slut. Det är solsken i mitt hjärta sen du kom in i mitt liv. Alla mörka målar skingras, nu är himlen blå igen. Allt det gamla det är borta och nu lever jag idag. Det är solsken i mitt hjärta
Men i mitt liv, det som är viktigt är ju vilken relation du har med Gud. Har ju detta hela varit den, du behöver ha en relation med Jesus. I kampanjen så har vi gång på gång fått så många gensvar av människor som har blivit förändrade, fått mött Jesus. I onsdags så fick vi 2 stycken som ringde in som hade sökt att finna vägen ur mörkret. Och de ringer in och de får hjälp att hitta vägen. Det är så att det är det som vi som kanal vill vara. Vi vill vara Jesus. Vi vill visa vem Jesus är. Tala om att det är Jesus som är vägen. Det är han som är ljuset, som är starkare än mörkret. Det är han som lyser upp varenda vrå i ditt liv. Det är han som kan hjälpa dig, som kan leda dig. Hur tufft du än har haft det, hur än mörkt det ser ut. Vad du än har gjort i ditt liv, vad som än varit i ditt liv. Om du har så att säga blivit påkommen av någonting, att du har gjort något fel eller så, så finns det förlåtelse. Och jag ska ta en liten berättelse som jag älskar, som jag har berättat förut i denna kanalen. Och det handlar om hon äktenskapsbryterskan som de tog fram till Jesus. Och det som är så intressant är att vi som personer många gånger vill vara med och döma andra när de har gjort fel. Vi vill gärna kasta sten på andra. Vi vill tala om att du har gjort fel. Du har gjort någonting som är negativt, något som inte är bra. Och därför är det så viktigt att förstå att det finns förlåtelse. Och när man ser i denna storyn som finns här, så är det så intressant hur Jesus verkligen visar lagen, hur den funkar. Vår kära Donald, han talar om just det här 10 Guds bud. Varför ska man inte göra det? Jo, om man bryter de här olika buden, problemet blir att det blir de som är runt omkring som blir drabbade. Och till slut så blir du själv drabbad när du gör någon illa. Och i detta skeendet som då kommer här, när de tar fram, de har kommit på henne, hon har varit där i detta öde av äktenskapsbrott. Och de släpar fram henne och bara liksom säger, nu har vi, jag har tagit henne på bar gärning. Många gånger så blir vi tagna på bar gärning. Men det som är viktigast är vad vi gör med vårt hjärtas inställning. Om vi förändrar oss. Jesus, han säger till dem som är så gladkloka och vill veta och kan allt. Så säger han så här. Den av er som inte har gjort fel, kasta första stenen. Och då säger jag också till mig som är så lätt att kasta stenen. Så säger jag så här. Är jag snabb att döma andra så fort de gör något fel? Och i detta som han säger här, Jesus, det är bäst av alltihopa, han böjer sig under lagen. Då menas det med att de får rätten att döma personen i fråga. Men så upptäcker de den ena efter den andra i det här gänget som står där med sina stenar och sin vilja att säga att, och döma personen i fråga. Inser de, vi har gjort fel. Och det märkliga är att många gånger så är det de som är äldst som förstod detta. Att nej, mitt liv har nog inte varit så prickfritt och rent. Och de börjar trappa av den ena efter den andra. Och till slut så finns ingen kvar. Och det märkliga med Jesus gör att
Han reser sig upp och frågar, var är de? Och då så säger hon, de har gått. Och så ställer han fråga. Och när han reser sig upp så gör han också en fantastisk sak. Han bekräftar lagen. Och han då som är egentligen syndfri kan egentligen döma kvinnan. Han kan ta stenarna och kasta. Men vad han gör, det är det bästa är. Han säger, jag förlåter dig också. Gå, gör inte om dig. Och det är det budskapet det handlar om. Att du blir fri ifrån din synd. Det som gnager i ditt inre, det som är jobbigt. Det som är tufft. Det vill han ge dig frihet ifrån. Det där som är längst in, som har ångest, allting. Han kan göra dig fullständigt fri. Så ikväll finns det en möjlighet att bli fri. Jag ska be nu med dig en bön som du kan göra att du blir fri. Att du kan känna att det som är så tufft och tungt på insidan bara får släppa. Så nu ber vi och så kan du be efter mig. Tack Jesus att du tar bort allt det som är jobbigt här. Jesus, tack för att du ser det där som jag har gjort. Att du tar bort det. Tack Herre för att du har tagit det på ditt kors. Tack Herre för att du är den som har burit min synd. Och jag tackar dig Herre för att du är Gud. Och tack för att jag får vila i din hand. Om du nu har bett denna och sagt förlåt till Herren, så kommer du få känna att du får en kontakt med Gud. För han vill ha det. Han söker dig. Och det är det som är så fantastiskt. Att det är han som söker dig. Du behöver inte söka honom. Han knackar på dig. Och som Anders sa, att dörr. Handtaget finns på insidan. Det är du som ska öppna det. Det är du som ska öppna det för honom. Så därför så han vill komma in och vill ha måltid med dig. Ove. Ja, tack Ruben för de fina orden. Är det inte fantastiskt att Jesus, han har inte kommit för att döma världen, men för att världen genom honom skulle bli frälst. Och det är det han vill göra i ditt liv. Och jag tänkte på det här, vad Jesus skrev i sanden. Vad skrev han? Mm. Det står på ett ställe att den som vikit av ifrån Herren, han liknar en skrift i sanden. Så kanske Jesus, han bara ritade lite i sanden där och så förstod alla att de faktiskt själva hade vikit av ifrån Herren och kände att vi får lägga ner våra stenar. Och nu går programmet emot sitt slut, men vi ska få lyssna till ytterligare någon sång utav Johan och Gunilla. Och så är du välkommen att ringa det här numret som du ser i bild. Om du vill ha hjälp i bön, kanske överlämna ditt liv åt Jesus och bli en kristen, så finns det människor som tar emot ditt samtal och vill hjälpa dig och be tillsammans med dig. Så var frimodig och ta chansen och få hjälp i bön. Nu får vi en sång till utav Johan och Gunilla. Varsågoda. Likt en fågel
med bruten vinge som vill flyga hem men inte kan, så har jag känt ingen vind som bar mig, men nu flyger fågel för jag fann i Herrens ände, i Herrens ände, där får jag vila, där är jag trygg. Det kanske stormar runt omkring mig, men i Herrens ände Herrens händer, där är jag trygg. Det är väl det som är själva kärnan i frälsningen. Att få lägga sitt liv i Herrens händer. Att få ge upp sitt eget liv. Och sina egna vägar. Och så överlåta sig åt Herren. Han som har kontrollen. Och som kan leda oss igenom livet. Tänk att vi behöver inte förtrösta på oss själva och vår egen förmåga. Det är inte jag som ska klara av det. Jag trodde det själv när jag inte levde för Gud. Att ja, det är jag som verkligen måste ta mig samman nu. Det är jag som måste försöka klara av och leva det här livet för Gud. Det är jag som ska göra det. Och så kände jag min egen svaghet naturligtvis och mina egna brister. Och det här kändes ju som ett gigantiskt berg. Mer eller mindre omöjligt. Men det jag inte förstod, det är att det är Gud som ska göra det.
Vi får bara överlämna oss i hans händer. Förtrösta på Herren, står det, utav hela ditt hjärta, och förlita dig inte på ditt förstånd. Och när du överlämnar dig i Herrens händer, då är det han som tar över rodret och kontrollen. Då handlar det inte om din egen vishet och din egen förmåga, utan vad han klarar av. Och det människan inte klarade, det gjorde Gud när Jesus Kristus dog på korset för dig och mig och ropade ut: det är fullbordat, det vill säga det är färdigt. Och du och jag, vi behöver inte lägga någonting till det Jesus Kristus har gjort. Det räcker. Så bara ta emot allt det som han har gjort för dig. Nu får vi en sång till utav Johan, och så går vi emot avslutningen utav den här kvällen och den här kampanjen som har haft rubriken Ljuset är starkare än mörkret. Vi tackar alla som har varit med och medverkat också. Donald Bergagård, Anders Marklund och inte minst Johan och Gunilla Sigvardsson som har varit med och sjungit och spelat så oerhört fint. Det har gått rakt in i hjärtat på mig i alla fall, och jag tror du upplever detsamma. Varsågod och ge oss en sång till, Johan. Det kommer från öst och väst, det kommer från syd och nord, att sitta till bord med Jesus en gång och höra hans välkomstord, att skåda hans sköna drag och mättas av salighet, taga del i sång och spel ut i all evighet. Det kommer från stormigt hav, det kommer från törnestin, det kommer från berg, det kommer från dal, det kommer, o Gud, till din, att klädas i bröllopsgrud och möta sin brudgum skön. Han som upp på korset stann, den vann som segerlön. Se, himmelens pärleport är öppen för var och en. Jag platsar beredd där hemma för dig, och Jesus dig kallar en. Det kära som gått förut, det väntar oss dagen lång. Änglarna på harpor slå och sjunga välkomstsång. Det kommer från stormigt hav, det kommer från törnestin, det kommer från berg, det kommer från dal, det kommer, o Gud, till dig, att klädas i bröllopsgrud och möta sin brudgum skön. Han som upp på korset stann, den vann som segerlön.